Ja, och här är Katla. Hej Katla. Hej Katla. Och här är Katlas unga. Jag ska snart se, de ligger och sover här. Där är de. Där är en hanne. Nej. Jo, det där är en hanne. Det där är en hona. Hon där. Och det där. Precis. Denna lilla kissekatten är också en hona. Hon har precis tuttat. Så ser hon ut. Och så ser han ut. Och så ska vi se här på dig. Lilla hanne. Där ser hon. Så här är det två honor. Här. Med en liten fläck på nosen. Och där. Och så är det en hanne som ligger och tuttar. Och här är Katla.